kan jag säga honom. Vad kommer du hit för? Kom hit och ska cykla av för fan. Men vi kan ju inte cykla här, det går ju inte. Men cykla på cykla här på blåset. Han cyklar. Jädrar. Ja, han cyklar han. Det har båten på det. Cykla båten på det. Var då någonstans? Cyklar ligger på båten. Nej. Det håller på att rykta med familjen. Din familj? Ja, Kommer de nu? Familj. Kommer de nu? Nej, de håller på att rykta om Sälke. Det ligger ute, ligger det. Flottan. Ja, med flottan. Det är därför att cyklar att rädda liv på den. Ja, ska du se dem? Nej. Nej, inte heller. Ser du dem? Ska du se dem? Ser du dem? Ja, jag ser dem, ja. Ja. Jaha. De är från flottan. Det är bara att se dem. Ja, jag ser ingenting. Ja. Nej, du vill inte se dem. Var kommer du ifrån? Nej, jag kommer från vattnet. Va? Jag kommer från vattnet. Han då ligger jag på grund ihop på hjälp. Ah! Jag måste köra lite skog. Kör skog. Oj, här har vi en hobbit